Ni kan väl åka till Epa stormarknad istället. Tyst nu, och så måste vi ha en julklapp till moster Dagny. Då får vi köra upp till den där affären på hörnet, vet. Ja, men det går ju inte att parkera där. Tyst, och sen måste vi tillbaka till centrum. För vi ska köpa julklapp till Ulla och Lager. Och sen ska vi köra runt och se om vi kan hitta något till mamma. Ja, men på Epa stormarknad kan man både parkera och så köpa julklapparna på samma ställe. Du måste väl medge. Prata inte! Ja, det är så mycket billigare också. Vi kan ju få pengar, mer pengar över till din julklapp. Då kör vi till Epa stormarknad. Men kör då! Ja. Kör då! Ja.